Ja, jag spelar Mary Page när hon är på en ganska svart plats. Hon har precis varit med om en olycka, en trafikolycka, där hon nästan har lyckats köra ihjäl en annan person. Och hon pratar med sin man om vad det kommer att innebära för dem, deras äktenskap, och att det förmodligen kommer att bli en stor vändpunkt i hennes liv.